must be born from our mother's mind. Memories, perhaps. Men! Wow! Ja, det var du en gång var flygande. Nej, inte han. Face Commander. Är det de där större sakerna? Det är den blåa. Men, oj, fan. Need some support, god damn it. Fan, jag har inga ammunition alls. Oj. It must be more important to them than we thought. Mm-hmm. Var ingenting där, tror inte. Här är nog. Det är väl ingenting speciellt i frysen. Det vet man aldrig. Oh, rank out. Be careful. Men, varför jag gick långt ifrån dig? Vadå? Då teleporteras jag om till dig. Och jag förlorar min gobe. Vänta. Jaha. Där är den. Han är fast lite ny. Här är den. Och två. Jävla fyr. Kommer i köket då. Eller? Get your fucking heads down! I'm here! Ja, du är här. Vad skulle jag annars så? Vet man aldrig. Son of a bitch. Nej, ingen blå sak, tror jag. Det var sådana där jävla. Det var lite stressig med armarna. Så, nu blir jag normal igen. Bara, du är inte normal. Oh!
Ja. Du klabbade mig. Hon är här. Oh, är en hiss. Lodig som vanligt. Det var hon, eller ja. Ja, hon höll om magen i alla fall och var naken som vanligt. Naken? höll om magen, menar han. Men nu gick jag upp igen. Nu går väl efter här inne. Vad är det vi ska? Nej, det kanske måste upp i alla fall. Upp vad? Är runt, vidare. Oh. En kropp utan... huvud. Men... du får inte hoppa över då. Du går inte ens hoppa över via bordet eller? Nej. Men ska jag typ igenom här bara egentligen tror jag? Kanske visst jag. Hej kan jag? Ja. Det var en sån där liten docka. Mm. Jag har hittat vad vi ska. Kom, här borta. Jag vet, jag ska bara komma loss här borta. Har du flygplats eller? Åh, slippa gå. Ja, där är hon ju. Ja, jaha. Ja, men jag vill ju se hon såg ut. Hon såg ju packad ut. Det går rätt segt att gå på denna. Baklänges i alla fall. Nu, det blir likadant om man går på denna. Kolla regnet. Oh. Ser ut som det är för fan är sjö där uppe. Eller vad heter det? Värsta pölarna. Nej, inte somna. Men de var rätt, lugna. Just. Det är bara med lia dem. Här har vi lite fina, om du ska ha en kopp. Vänta. Ja, du var den här. Got my eyes on you. Vad är det jag har hört där förut? Han var inte här med Roxy. Hennes lilla... livvakt. Got my eyes on... den tänk lilla tjocka... korta tjockisen du. Hon säger alltid det. Look out! Wow!